Okej. Dags att sätta igång igen. Några sådana här syntaxfrågor. Den här notationen, alltså backslash t, mindre än, större än och någonting. Det är alltså då syntax i Haskell för funktioner. Så man kan när som helst där en funktion förväntas, istället för att ge namnet på en funktion, så kan man bara sätta igång och säga backslash variabel namn, pil och sen högerledet. Och orsaken att jag skrev det här var att jag ville vara konsistent med typsignaturen. Lyft 2 hade ett funktionsargument, 2, 3 funktionsargument och returnerade en funktion. Det ser ut, och det har jag skrivit typsignaturen så för att man ska se symmetrin. Det är en binär operator här och det resulterar i en binär operator här. Så att lyft 2 fg är en funktion, men jag hade lika gärna jag har fått samma effekt i resultatet om jag kör om jag hade satt t där, så op fgt lika med och sen högerledet. Tagit bort backslash och går pilen och flyttar t på andra sidan vilket sätt. Så att det är lite annat ett val fram och tillbaka. Det fanns också i en av övningsuppgifterna som skulle in i fredags, så var det också några lambda uttryck och sånt. Jag bara försöker vara envis med att använda den ibland, eftersom det är en av de saker jag upplever saknas i matteböcker. Så ofta i matematiken så är man lite allergisk mot högre ordningens värden, alltså funktioner som värden. Och då nästan alltid blir det så att man applicerar funktioner på alla sina argument. Och ibland så blir det verkligen tretydigt och lite svårtolkat av det. Så att, försöker vänja till folk att använda den. Nu gick det lite snabbt på slutet kanske, och vi kan kolla på detaljerna sen också. Men huvudtanken här är att det här är egentligen samma sak vi gjorde förra veckan med komplexa tal eller med heltalsuttryck. Nämligen att vi har någon typ av syntaxträd med någon slags variabler och konstanter i botten och lite olika operatorer, binära eller lunära där uppe. Och sen har vi en översättare, eval, som givet syntaxträdet beräknar ett semantiskt värde, någon slags betydelse. Vad betyder det här trädet? Och här sa jag, det är ungefär bool, men det vi behövde för att komma till sanningsvärde i slutändan var att vi behövde en tabell som översätter alla namn, p och q och sånt, till sanningsvärden. Så att bool här blir egentligen faktiskt en funktion från en tabell till bool. Där tabell är då det mer informella begreppet, någonting som mappar namn till värden. I det här fallet så använder jag en funktion när jag implementerade, men det skulle kan jag kunna ha en annan implementation. Så att det finns en väldigt stor likhet mellan de här uttrycken, syntaxträden och sånt, och det som gjordes förra veckan, fast i det här fallet är det en väldigt liten mängd som vi kodar upp uttryck för, nämligen sanningsvärden. Och förra veckan så fick man både real och float, alltså real och komplexa reella tal, och komplexa tal är ju väldigt, väldigt många, de är ju oändligt många. Men den strukturen är för samma sak. Det kan vara bra att veta för de applikationer, vilket också en annan fråga. Vad har man sådana här uttryck till? Och eftersom jag har tryckt på likheten mellan de här och sakerna och den vanliga algebran, så kan man ju tänka sig att man gör algebraiska bevis. Vi kan till exempel kanske bevisa att det här är en tautologi genom att göra förenklingar i stil med att expandera multiplikationer och förenkla konstanter. Men 0 gånger x är lika med 0. Det är ungefär som att false and q är lika med false. Så att om det finns vissa konstanter här och där i uttrycken, så kan man ofta förenkla ner uttrycken till en enklare form. Och det här används bland annat inom mjukvaruindustrin själv, när man vill bevisa korrekthet av program. Så kan man generera en massa uttryck med en massa variabler i, som ska vara till exempel en invariant för en loop, eller en egenskap som alltid måste gälla, som alltså precondition, postconditions för någon viss procedur. Och då kan det vara så att man verkligen var säker på att det gäller, inte bara testar. Och då finns det verktyg som går in och testar, eller förenklar, försöker bevisa sådana här uttryck. Och då tycker man, ja men det är ju enkelt, vi bara kollar, vi har 4 möjliga värden, 2 möjliga på P, 2 möjliga på Q. Det kan inte ta lång tid att kolla dem. Men har man 10 000 variabler i sitt uttryck, så är det 2 upphöjt till 10 000,
varianter som behöver testas om man ska göra det så kan brute force. Och då kan man ju genast inse att den vägen är inte gångbar. Alltså 2 upp till 10 är 1000 ungefär, 1024. Så 2 upp till 10 000, det är alltså 1024 upp till 1000. Ja, det blir mycket. Det blir löjligt stora tal. Så att det är bara algebraiska vägar att förenkla de här uttrycken som någonstans man måste använda för att kunna komma till den lösningen. Det som är roligt är att state of the art, att säga, de verktyg som finns, de kan lösa sådana här grejer med tiden som varje håller. Och det är liksom baserat på dels algebraiska förenklingar på ena sidan, och det andra är när man inte riktigt vet hur man ska förenkla mer, så väljer man någon variabel och säger okej, okay, låt den här variabeln, vi har bara två möjliga värden på den, eller namnet då. Vi delar upp problemet i två delproblem, vi sätter den till sant och vi sätter den till falskt. Och så fortsätter man att förenkla. För då när den har ett värde så är det plötsligt nya uttryck som kan förenklas och så vidare. Så det finns mycket att göra där, det finns kurser om det också. Och det används verkligen i industrin, den typen av verktyg. Det här var då egentligen satslogiken. Nästa steg från satslogik är första ordningens logik. Just det, nu har jag lovat att jag alltid ska ta kort på de här. Så innan jag suddar. I första ordningens logik så har man inte bara de här booliska uttrycken, utan man har också kvantorer. Hittills hade vi, om jag räknar upp det väldigt kort, vi hade och, vi hade eller, vi hade implikation, vi hade not, vi hade namn och vi hade konstanter. Det var de verktyg vi hade att bygga på. Och innanför namnen fanns det liksom ingen struktur. Vi kan inte uttrycka månen är en grön ost om inte namnet på en konstant är månen är en grön ost. Det finns liksom ingen struktur med namn i botten. Men om man vill uttrycka sig om planeter och himlakroppar och sånt, så måste vi ha någon slags uttrycksspråk för objekt, värden, som inte är de logiska uttrycken. Och det är första ändringen när man går till första gången i logik, att man behåller alla de här operatorerna för de logiska uttrycken. Så alltihopa det här är liksom satser. Men man generaliserar här och säger att vi är inte nöjda med bara ha namn, utan vi vill ha predikat. Så från det här var, man går här till predikat istället. Så vad är ett predikat? Jo, ett predikat är ett namn med argument. Så det kan vara saker som udda x eller större x y. Eller moder A, B. Alltså relationer, egenskaper. Och man kan ju säga att det vi har haft hittills är, det vi hade i satslogiken var egentligen predikat med, vad heter arity? Ja, med noll argument i alla fall. Så här har den ett argument. Ett argument, här är det två argument. Och vi kan också ha noll argument. Och det var det som var det liksom bara namn då. Så man går alltså från att bara ha namn i botten till att ha någon slags abstrakta funktioner som kallas för predikat. Och det här är bara exempel. Där det är ett namn och sen en parentes och sen ett antal argument. Noll eller flera.
De här i sin tur är inte interpreterade. Alltså man, även om den heter udda här, så är det bara ett namn. Det, man pratar inte om i själva den logiska formalismen av vad udda egentligen ska betyda. Sen kan man tänka sig att översätta den här till ett enklare uttryck som inte använder predikatet udda. Då måste man ha någon slags tänkt mening av det. Men normalt sett, precis som man i satslogiken inte bryr sig om vad namnen egentligen betyder förrän man levererar i slutändan, så här bryr man sig inte om vad de här betyder. Det är bara rent abstrakta namn med argument. Så det är första utökningen, och det här gör ju att man kan uttrycka saker som ser lite mer matematiska ut, som man ska säga udda x medför moder x. Det behöver inte vara sanna predikat. Om man har någon slags interpretation av moder som någonting på, som räcker på individer, men okej. Okay. Udda individer är sin egen mor, kanske. Ja. Men i alla fall, det här är typen av uttryck som man plötsligt kan skriva. Och man kan ju förstå att matematiska uttryck är ofta på den här formen. Det kanske står prime n medför och så någonting prime n och så någonting däremellan. Alltså uttryck som handlar om matematiska egenskaper hos naturliga tal till exempel. Så jag har varit lite diffus än så länge på vad som är de här variablerna. Men det är värt att notera att jag skriver, jag kallar de här för variabler, men jag kallade de här för namn. Och det var ju som jag nämnde i början, jag vill inte blanda ihop dem. Namnen är ungefär som variabler på den logiska nivån, medan variablerna står för värden som rationella tal eller människor eller personer eller sånt. Så det man måste bestämma sig för när man ska använda första ordningslogik i ett speciellt till användningsområde, där jag skulle kanske säga de här är kanske olika användningsområden potentiellt. Man måste bestämma sig för en typ av värden, en underliggande typ. Så precis som var i förra veckan, i ena fallet kodade upp heltalsuttryck och i andra fallet komplexa uttryck, så måste man här bestämma sig första ordningslogik över vad då? Första ordningslogik över individer, alltså människor. Första ordningslogik över någon slags ordnad mängd. Eller första ordningslogik över heltal. Det udda låter som ett predikat som inte riktigt är vettigt att prata om i fallet det komplexa tal eller människor. Ja, just det, människor då, möjligen. Får du definiera det? Bara. Så att predikat, så på något sätt, för att välja en varje instans av första ordningens logik har en valt av världen. Så strikt sett så kan jag ha samma logiska operatorer, men det blir en annan första ordningens logik om jag låter den arbeta på heltal eller på reella tal eller på människor. Så det är första generaliseringen. Vi går från bara namn i löven, namn och konstanter, till att namnen kan vara predikat. Nästa generalisering är fantorer. Vi ska se om jag tog det i samma ordning här. Det bara var det. Precis. Så då kan vi fylla på lite här. Det här är kanske, det existerar ett x så att om x är udda så är x sin egen mor. Och här kanske det är för alla n, om n är prim så existerar det ett m så att m är större än n och n är ett primtal.
Så de har lagt in två kvantorer. Den ena existenskvanton och den andra allkvanton. Så att jag kan säga, man tror nästan inte att ordet finns, men ordet kvantor finns. Kvantor lär, kan vi säga. For all. Sorry. Exists. Så det är en allkvantor och en existens. Och uttrycken blir genast mycket mer komplicerade när man har de här kvantorerna med. Och de blir komplicerade både i meningen att man kan uttrycka intressanta saker och att det blir också komplicerat att reda ut vad de har för värde. För om man nu får ett sånt här, om vi tänker att vi har hittat en syntax för det här i datorn och det är liksom en kvantifiering över x, då är det plötsligt inte lika lätt att avgöra hur vi ska räkna värdet på dem. Och det är också ganska enkelt att se att om vi gör en allkvantifiering över en oändlig mängd, vi kan liksom inte testa oss fram. Är det alltid sant? Ja, vi får vänta länge om vi ska ta reda på det. Så att vara steget från satslogik till förstaordningslogik gör att det finns ingen garanti att det går att räkna ut de här värdena. Och det finns också sådana här roliga egenskaper hos olika logiska system att man inte kan bevisa allting som man skulle vilja bevisa. Det ingår inte i kursen, men det kan vara bra att veta. Men man ser i alla fall att man får en helt annan styrka när det är att uttrycka någonting som ser mer matematiskt vettigt ut. Som den här sista raden här. Den första är nog mest ett exempel, men den här känns mer någonting som man kan känna igen från en mattebok. Så det säger egentligen, om vi nu tänker så att prime verkligen är primtalstest och att domänen för den här första ordningens logik-exemplet är naturliga tal, så säger den att för varje primtal så finns det ett större primtal. M. Sorry. Så för varje primtal N så finns det ett M, så att M är både större än N och primtal. Är det någonting i syntaxen på den här raden som du tycker att jag har liksom avvikit från de regler jag har gett hittills? Introducerar existerar efter implikation. Det vill säga, det har inte jag sett någon lärare göra innan. Okej. Okay. Ja, det var inte det jag tänkte på. Jag tänkte på den här. Strikt sett har jag inte sagt att man får skriva så här. Jag har sagt att vi har namn och när man har byggt ett predikat, det ska stå ett namn och så ska det stå lite parenteser ute i världen. Det här är förstås väldigt vanligt. Det här är tänkt att vara nu syntax för större xy. Alltså att mn då, att m är större än m. För det är väldigt vanligt att man har infixoperatorer i matematiska uttryck. Även när de är logiska. Men det är viktigt att hålla isär att det här är egentligen, ja, om vi vill, vi kan beskriva det större då. Större M. Alltså det är ett första ordningens logikuttryck som har predikatet större applicerat på två deluttryck M och M. Så vi antar här att det finns åtminstone tre, eller vad det finns prime och det finns större. Så för att gå till nästa nivå i detalj här, så känns det som det är konstruktivt att implementera. Nu vet jag inte riktigt. Jag ska nog göra en förenklad variant här, men okej, så att först och främst,
jag har, här fuskar jag lite grann. Här har jag färdigskriven kod som vi kan försöka se om vi förstår vad det står i. Jag tror jag får kommentera ut den koden ovanför, för jag har nog antagligen namnet samma variabelnamn. Jag ska bara testa det först. Ja. Okej. Okay. Då säger vi att det som förut var code här skriver jag spec. Ja. Så först och främst, jag tänkte jag skulle göra ett språk med rationella tal bara för att omväxla. Så att först och främst, som jag nämnde, vi måste välja en typ av värden. Låt oss ta rationella tal. De innehåller i alla fall heltalen som en delmängd, vilket gör att jag kan inte säga saker som prime och sånt om dem. Och här har jag bara skrivit en implementation av en datatyp för syntax för rationella uttryck. Jag har variabler, jag har ett sätt att bädda in heltal. Så det här är syntaxen för tre, som är tanken att det ska betyda tre endelar. Jag har addition och jag har division. Det borde säkert bra ha multiplikation och subtraktion också, men vi ska inte implementera för mycket på en gång. Sen kommer första ordningslogiken då. Nu är det ganska många saker på en gång, så att låt oss ta det steg för steg. Först och främst, det som förut hette bara name, som var någon namn, som jag sa, vi generaliserar det till ett predikat. Och då har vi predikatsymbolen. Det är alltså någonting som större, moder, prime, sådana saker. Det är bara en sträng. Och sen har vi en lista på, och notera här, en lista på inte första ordningens logikuttryck, inte logiska uttryck, utan en lista på rationella uttryck. Så det som man får skriva, det är liksom en strikt nivåuppdelning här. Det man får skriva som argument här, x, m, mn och så vidare, det är saker i det nedre språket, i det språket som liknade vi hade förra veckan. Ett uttrycksspråk för till exempel rationella tal i det här fallet, eller komplexa tal, eller heltal, eller för den delen mängduttryck, eller människor, eller ja, något språk i alla fall som har att göra med objekten som vi vill prata om. Vi kan ge exempelvärden. Vi kan lägga in något exempelvärden här. F1. Nej, först ska jag ett exempel på Q1. Så att om vi har en variabel x, eller m och n hade vi där förut, så vi kan väl ta n. Det är nog bäst att kalla dem här för n och m. Vi ser om de var upptagna redan. Nej. Okej, nu har vi två stycken uttryck, n och m, som båda är av typen qq. Ja. Nu, om man har de uttrycken, då kan vi göra ett första ordnings logikuttryck som är till exempel pname mindre, eller vad var det, större på tavlan. Och sen en lista av m och n. Så. Ja, okej. Okay. Det var inte så jättebra på att skriva ut ö:et, så lätt att säga. Vi kan göra sådär om vi vill. Det finns ingen som hindrar oss att använda textsträngar som är uttryck. Så här är vi då ett exempel på ett första ordnings logikuttryck som har en predikat kallat större än och två stycken rationella uttryck som råkar i alla fall bara vara variabler för att matcha exemplet där. Men det skulle också kunna vara, om vi nu ser hej är lika med, vad hade vi, q plus av qdiv av mn och from i 1. Oj, kanske ska först läsa in det. Så hej är nu ett uttryck i det rationella språket, och då kan vi säga f2, där kan vi säga pname prime lista av bara
pay. Oj, pnumtv. Pname. Så då har vi F2. Så att både F1 och F2 här är av typen förstaordningslogik. Så vi har en förstaordningslogik uttryck där vi kan uttala oss om huruvida någonting är primtal eller ej. Ja, men det är antalet i interpretationen. Där det här är ett uttryck som använder operatorer från det underliggande språket. Så två nivåer i språk, ett för domänen vi ska prata om med vanliga variabler och ett på logiknivån som har istället för variabler de här predikaten. Okej, det var egentligen den här konstruerade enbart. Men det är viktigt att den är lite abstrakt i formuleringen här, att det är en sträng och sen en lista med kun och så vidare, och det är ett förstaordningslogik. Jag lägger in också, oftast så finns det i förstaordningslogik en speciell operator för likhetstest. Strikt sett så behövs inte den, för vi kan alltid använda ett pname som är ett likat med tecken och så använda regler för det. Men eftersom likhet är så pass grundläggande i nästan alla teorier, så brukar man ha en egen konstruerare för det. Men notera även här, ja, som det står också, man kan koda den här equal R1 R2 som predikatet equal på R1 och R2. Vi noterar att även här så är det två rationella uttryck och det blir ett förstaordningslogikuttryck. Sen, efter att de här två har introducerats, så har vi de här fyra som är precis samma struktur som förut. Samma struktur menar jag att de tar två logiska uttryck och kombinerar dem, respektive något som tar ett logiskt uttryck. De behöver ingen kännedom, om man säger så, om det underliggande språket. Oberoende om vi har pratat om rationella tal eller om människor eller om, ja, något helt annat, så är de här operatorerna samma. Så även om vi säger att det är en egen första ordnings logik för varje underliggande domän, så delar de samma konstruerare för den logiska överbyggnaden. I alla fall, de ärver vi, de här fyra, från satslogiken. Och sen är de två nya då, är kvantorerna for all och exists. Och här får man notera att den variabeln som man kvantifierar över, n, x här, det är egentligen en variabel från det underliggande språket. Det är en variabel som är, i det här fallet vid x på datorn, så är det rationella tal. Det är alltså inte ett logiskt uttryck som kan stå för x här. Och det är det som är första ordningen i logiken. Första ordningens logik är att man kan kvantifiera det över, eller kvantorer bara över uttryck i det underliggande språket. Man kan inte kvantifiera över predikat, över egenskaperna. För alla predikat eller liknande saker, eller det existerar ett predikat, utan det är bara kvantifiering över variablerna som ingår i det nedre språket. Så att det här stora ramen, även om det ser ut att vara ganska fritt, så är det ganska låst. Man kan skriva for all, man kan skriva exists, man kan skriva alla implikationer, men variablerna kan bara dyka upp i löven. Det som förut var namn och som nu är predikat med uttryck under. Något exempel på en någorlunda vettig sats man kan uttrycka, eller ett predikat, påstående. For all x, for all y, x plus y är lika med y plus x. Det kanske inte är jättelätt att läsa, men det är kommutativitet för plus. Så det här uttrycker egenskapen att, ja, att addition i det här underliggande språket är kommutativ. Sen om det är sant eller ej är en annan fråga. Och det här är inte så att man enkelt implementerar, som jag nämnde tidigare, en evaluator för det. Det beror på vilka operatorer man har och om de, vad de kvantifierar över. Om vi till exempel skulle välja att sätta det här underliggande språket, den här valda typen av värden, om den skulle vara bool. Alltså om vi har ett förstaordningslogik där det kan bara uttrycka saker över bool, då har vi en annan möjlighet. För då betyder den här kvantifieringen, det ska existera ett värde som antingen är true eller false.
så att det gäller. Eller för alla värden som är antingen är true eller false, då finns det ju bara två fall. Då kan man alltså översätta. Om man har en ändlig mängd som man kvantifierar över, då kan man översätta dem till satslogik. Då kan man eliminera alla kvantorerna. Okej, okay, just det. Ja, och sen ja, en bara för en gång till då tydliggöra det här med differensen mellan de här två nivåerna. Jag har skrivit infix lika med här som en symbol för equal, prefix equal. Men notera att den likhetstestet tar två stycken rationella uttryck och ger ett förstaordningslogikuttryck. Medans plusset här inne tar två stycken rationella uttryck och ger ett nytt rationellt uttryck. Så att det är, man får hela tiden se till att hålla reda på vilken nivå man är. Och varför jag betonar det med att hålla reda på vilken nivån är att just i det exemplet som är assignment 1, som är mängd, ja, elementary set theory, så elementär mängdlära. Det är alltid svårt med, på matte man lägger in ordet elementär, då ska man bli lite orolig. Då brukar det vara något konstigt abstrakt i botten. Att där kan det vara lite svårt att hålla reda på vilken nivå man är på, så det kan vara bra att tänka på det. Men i alla fall, det finns de här två nivåerna, underliggande språk, och man bygger på ett logikspråk på det. Och jag tänkte faktiskt säga någonting om den här mängdlära. Vi ska se, jag har... Ja, precis. Det är nästa sida. Då fotar jag av det. Har ni frågor på det här så länge? Så, nu är det ett exempel på en domän som man skulle vilja koda upp. Vi har pratat om heltal, vi har pratat om rationella tal, vi har pratat om komplexa tal. Nu ska vi prata om mängder. Och mängder är inte som en Haskell-datatyp eller en datatyp i dataspråk överhuvudtaget. För då har man normalt sett mängder av värden av samma typ. Utan mängder i den grundläggande betydelsen från matematiska teorin. Så, mängdlära. Och då börjar man långt ner i botten och säger att det finns en tom mängd. Den brukar skriva så eller så. Och det är vår första liksom basfallet som vi kan skapa saker ifrån. Och då säger man att det finns ett sätt att ta, alltså det här är ett exempel på någonting som har typ, ska jag säga, sätt då. Så den tomma mängden har typen set. Sen finns det en möjlighet att ta en som vi kallar för sing här. Om vi har en mängd, då skapar vi en ny mängd, singleton set. Så att problemet här är att notationen är samma, så att, eller väldigt snarlik. Så om vi har, alltså det sing är funktionen som går från x till singleton x. Så att mängden som vi returnerar är mängden som har exakt ett värde, och det är det värdet som vi skickar dit. Så det här är alltså en och problemet är att de enda värdena som finns här, det är mängder. Så alltihopa är bara en stor sörja. Det finns inga rationella tal, heltal, sådana saker. Utan det finns bara mängder. It's turtles all the way down. Det finns ingen, den står inte på något speciellt annat. Så då frågar man sig kanske vad är det man kan göra med det här? Men det visar sig att man kan koda upp väldigt mycket matematik bara på detta.
Då är det inte så sagt att man skulle vilja göra det för att det blir väldigt tungrot. Men det finns stora tunga luntor från 100 år procent när man försöker koda upp mer och mer av matematiken med mängdlära som bas. Men bara för att vi ska få en känsla för det här, för det blir en del förvirring annars i labben. Så vad kan man göra med en mängd? Alltså en egenskap hos en mängd är att kolla hur många element det finns i den. Så kardinalitet. Som jag nu ser, det finns en funktion kard som tar en mängd och ger ett naturligt tal. Då, och det är ett sätt att ungefär förklara de här. Det är, kan man säga, att normalt sett brukar den här notationen för kardinalitet brukar vara två streck. Så att kardinaliteten av den tomma mängden är lika med noll. Och kardinaliteten av singleton, nu skriver jag det för att inte bli förvirrad av de där grejerna, av x är lika med ja. Så att oberoende hur komplicerat x är, så är kardinaliteten på singleton x 1. Vi kan ha en mängd här med 17 element, men sen gör vi en mängd av mängder som innehåller ett enda element, och den enda mängden har i sin tur 17 element. Så tittar man in i den så hittar man det. Men den har bara ett element på till toppnivån. Okej, om man inte har något mer än detta, vad kan man bygga då från det här? Hur många mängder finns det? Eller, ja. Kan man bygga någonting något mer intressant? Ja. Det är väldigt linjärt, typ som en lista. Ja, då kan vi säga så här. Vi har nollan, liksom. Sen kan vi bygga, vi ger ett namn här, så säger vi n är lika med den tomma mängden. 0, och så säger vi e som är 1 är lika med sing n. Frågan, hur skapar vi ett värde som har kardinalitet mer än 1? Kan vi göra det? Inte i nuläget, men om vi introducerar union till exempel. Ja, precis. Nästa steg brukar vara som att vi vill faktiskt kunna plussa ihop mängder också. Och istället för plus så brukar man använda union. Då har vi en till operator här. Union. Set. Och det är då inte disjunkt union, utan det är verkligen union, att om det finns samma värde till vänster, i mängden till vänster som i mängden till höger, så blir det inga dubbletter, utan det blir bara fler om de är olika. Och då är frågan, kan vi med hjälp av union skapa en mängd med två olika element? Kan vi få någonting där kardinaliteten, vi söker en mängd där kardinaliteten av t som är 2 är lika med 2. Är lika med någonting. En union E. Nu ska vi se. Nu kommer jag skriva union infix bara för att det ska vara kortare här. En union E. Är det någon som har någon åsikt? Har den här kardinalitet 2? Alltså, vad är det för egenskap hos union egentligen? Alltså, en sak som jag förväntar mig hos union faktiskt, det är att den tomma mängden union, vad som helst, ska vara samma sak. Det blir inte något mer om jag lägger till noll element i den. Ja. Om du rappar både n och i singleton igen så... Okej. Då måste vi alltså, innan vi kommer till t som är 2, så måste vi ha något annat mellanliggande värde. Har vi några bra kreativa namn för dessa? Vi kan säga en prim då. Är sing. Okej, vänta. En prim var lika med e. Sing en. Men e prim kanske. Så det sa singleton av e. Det var det som förslaget sa.
Okej, okay, så singleton av E. Första frågan då, vad är dess kardinalitet? Ja, precis. Sing vad som helst, så alltid kardinaliteten. Men vi vet i alla fall att den ena här, E är sing tommängd, den här är sing sing av tommängd. Den har liksom två par av klamrar innan den kommer ner till botten. Så de är inte lika. De är inte samma mängd. Båda två har kardinalitet 1, men de är inte samma. Och då borde det finnas möjlighet att göra någon slags union då. Så vad föreslår vi? E union E-prim, eller? Och nu måste man nästan expandera den och se vad som vi håller på med. Så vi säger att E, det var den tomma mängden. N var den tomma mängden. E var mängden som innehåller den tomma mängden. Och E-prim var mängden som innehåller mängden som innehåller den tomma mängden. Och så om man tänker sig vad man gör med union, E union E prim, då tar man alla värden i den och alla värden i den här. Så alla värden här, det blir alltså en mängd med den tomma mängden i och det här värdet. Så det här värdet kommer dit, det här värdet kommer dit. Det var lite turklammer med. Så att om man nu använder de här yttre klamrarna så har vi alltså här 0 och här har vi 1. N och 10. Så du säger man faktiskt, ja vi har lyckats. Vi har en mängd T vars kardinalitet är 2. Vi har två värden här som inte är samma. Nu får man vara lite försiktig. Så orsaken jag ger det här exemplet är att bara för att illustrera att även om det här ser trivialt ut från början så måste man ändå liksom reda ut i huvudet vad sjutton är det som händer. Hur kan man bygga mängder med 5 element i? Hur många olika mängder finns det med 1 element, eller med 0 element, eller med 3 element? Det kan vara bra att bygga upp ett batteri med några exempel så att man sedan kan testa sina program på de olika exemplen. Och det är lätt att man förirrar sig in i olika återvändsgränder ifall man inte tar det liksom steg för steg. De här expansionerna. Några frågor där? Vi kan i alla fall säga så här långt att vi har lyckats skapa ett T. Tack med att vi har skapat en E, E' och T. Alla de fyra är olika värden. Så det finns åtminstone 4 mängder. Kan vi konstatera. Men vi har också den egenskapen att sing skapar alltid en ny mängd från sitt argument. Så att har vi bara ett argument att starta på så kan vi få väldigt många. Men om vi inte har union så blir allihop av antingen kardinalitet 0 eller 1 och det är så. Med union så får vi lite mer algebra av det. Okej, men det var första föreläsningen andra veckan. Det är dags för övning.